Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Idag så ska vi på en utflykt med mina föräldrar. Så de skulle vara här vid 11 och klockan är snart 11. Så det blir vi 4 som ska iväg. Jag klippte ju lugg. Nu ser den ganska bra ut när den typ ligger så här. Men den är inte så snygg om den ligger så här. Den är typ lite för lång. Jag skulle ha klippt den kortare. Men då kan jag inte ha dem bakom öronen och det är ganska störigt. Hej Selma. Vad ville du? Ingenting. Jag vet vad hon vill. Hon vill gå ut på balkongen. Oj, så kul man kan ha det. Kommer jag även på att det är röd dag idag. Så vi behöver inte flytta på bilen. Jag har varit hemma ett tag nu. Jag var jättetrött. Jag är fortfarande jättetrött. Så bara legat här i sängen och chillat. Soffan. Soffan, ja. Detta är ingen säng. Vi ska göra mat nu i alla fall. Ja, vi var ju på fyren. På Kullaberg, typ. Och gick omkring där. Det var jättefint. Sen så skulle vi gå och titta på de här Nimis. Men jag är jättehöjdrädd. Så vi kunde inte gå ner hela vägen. Så vi fick gå tillbaks igen. Ja. Yeah. Ja. Men det var fint och så. Rekommenderar jag att åka dit och bara vill gå på någon fin promenad. Tony. Trampa sig med i huvudet. 92 leksaker. Har du det? Ja. Just nu så känner jag mig jävligt ofräsch och det är för att jag är där. Det är jättekvavt. Och vi har precis städat hela lägenheten. Så jag är ganska svettig. Mitt hår är jätteäckligt. Jag tänkte i alla fall, eftersom vi nu har hållit på och städa oss här. Så har jag fått en tanke om att jag ska rensa i vårt badrumsskåp. För just nu är det kaos. Och jag skulle behöva torka av hyllplanen och så. Så jag tänker att jag ska plocka ut allting därifrån och städa där. Och sen så tänker jag att vi går igenom allt jag har och ser om vi hittar någonting som behöver slängas. Så det ser ut så här just nu. Så här lite kaos. Lite skitigt. Så vi kör igång. I finally stop running now. With you I found my peace somehow. Nu är allt detta ute och nu tycker jag att jag ska ta bort grejer som jag vet att jag inte använder. Det första som kommer att åka är den här, för den är inte särskilt bra och den är jättegammal, jag kommer inte använda den. Denna också kommer inte använda, så den får åka. Den här tänker jag att jag ska ha i duschen istället, för jag vill inte
Jag använder inte denna som en skugga i ansiktet ändå. För det är inte så bra för huden. Så jag tänker att jag använder den på kroppen istället. Så den får hamna i duschen. Den här kommer jag troligtvis inte använda. Så den tänker jag att jag slänger också. Jag tror faktiskt det är allting jag kommer att slänga. Alltså jag har typ som den här har jag en användning kvar. Den kommer jag slänga snart. Samma sak med den här. Har jag pyttelite kvar som jag kan få ut om jag klipper upp den. Den här ska jag faktiskt ha till mitt smink istället. Som ett setting spray. Sen så resten tror jag faktiskt att jag ska behålla. Och sen de här grejerna är ju Sebes. Så de låter jag va. Sebes hylla, mina ansiktsmasker, lite verktyg, deo, ögonkräm, brun utan sol, ögonbrynsfärg. Sen har jag mina saker här i rätt ordning, så jag har oljerengöring, annan rengöring, ansiktsvatten, sen typ olika, ja men typ så här behandlingar eller vad man ska säga. Både där och där. Sen återfuktande serum. C-vitamin, mina ansiktskrämer och till sist har vi SPF där. Supernöjd och det blir lite mer plats. Alltså jag måste visa er hur mycket mina växter har växt. För det är helt sjukt. Så jag har ju min lilla odling här. Alltså kolla. Titta, grönkålen. Sen här, mina bönor. Sallad. Basilikan och satsar lite mer också. Jag ska självklart plantera om dessa och sen sätta dem ute. Men jag har ingen jord just nu så de får vara här lite. Alltså just nu så är jag så taggad på att det nya simset ska släppas. Så jag kan inte tänka på någonting annat än sims. Jag är så taggad för att jag tycker alltså det ser verkligen så sjukt roligt ut. Jag har varit taggad från början. Jag vet att det är jättemånga som har hoppat på detta paket som ska komma. Men jag har tyckt att det liksom har sett intressant ut från början. Och nu när jag har fått se när andra har visat allting man får. Och liksom gameplay och allt sånt. Så är jag ännu mer taggad på simset. Det är nog lite därför jag inte är så... Jag vet inte. Jag har inte varit särskilt inspirerad för att vlogga. Jag har inte direkt haft några idéer. Det går lite segt på den fronten. Men jag tror det är för att jag är så inne i simset just nu. Nu ska vi gå ut. Kolla här som det har växt. Detta är spenat. Här är det morot. Det har inte kommit upp någonting. Sen här, jag vet inte vad det heter på svenska. Det är rockola tror jag. Kolla. Dill. Ja, basilikan är typ döende. Sen här har det också kommit upp någon chard. Alltså jag vet inte vad det heter på svenska. Här har inte kommit upp ett skit. Här har kommit upp lite och det är bönor här. Det har inte en del uttag här. Där är ju... Det var min plan så jag min stad går ju nog inte. Jo, det tror jag. Ja.
Hallå, ta din fot på henne. Sebbe, ta din fot på henne. Är du? Hej, hej, hej. Jag glömde sätta ett alarm igår. Så nu är klockan 10. Men jag ska göra kaffe i alla fall. Jag fattar inte hur nervös jag är. Jag har varit typ nervös varenda dag i månaden. Har knappt ätit någonting. Mår illa konstant. På grund av proven som jag behöver göra. På grund av utbildningarna som jag har sökt. Jag har liksom sökt samma utbildning. Men jag har sökt på olika orter. Så det är därför... Det har blivit mer än typ 2. Hej Selma. Och liksom, jag kommer vara så här nervös fram tills jag får antagningsbeskeden. För att det är typ inte så här. Alltså jag är typ inte nervös av att göra provet. Utan det jag är mest nervös över det är att jag inte ska komma in någonstans. Och jag inte har någonting att göra i höst. Vad gör du Siri? Det är bajs på golvet. Har du med bajs? Så. Bajset borttaget. Jag vet inte varför jag gör ögonskugga. Ska jag sminka mig så mycket? Sebbe ska köra mig till provet i alla fall. Sen så tar jag troligtvis bussen hem. Jättesnällt att han ville köra mig för att han sitter och kollar på med sin sitt... examensarbete. Jag tror det är hans sista arbete och det ska in snart och sen så är han klar med sin utbildning. Sminkpensel. Eww. Den kan man bita i. Men jag tror det kommer vara olika datum som jag får antagningsbeskedet. För jag har redan haft mina två prov på den ena orten som jag har sagt om. Och då var det antagningsbesked den 18 juni. Så det är ganska snart ändå. Så det är skönt. Och jag vill såklart helst komma in i Helsingborg. Så att jag har närmare till skolan liksom. Istället för att då är det typ 10 minuter med buss. Istället för typ 1,5 till 2 timmars pendling annars. Försökt i Lund också. Jag ska kolla. Jämför mina ögon. Mina ögonfransar. Liksom det här ögat. Ögonfransarna blir jättefina och typ fluffiga. Och sen här har jag typ ett jättelångt. Vad heter det? Ett jättelångt ögonfransstrå. Som bara står rätt. Kolla. Det går rätt upp i mina ögonbryn. Jättefult på den sidan. Alltså jag gjorde en jättedum grej precis. Jag skulle blöta mina sminksvampar. Gör det i vasken där det ligger disk. Där låg stekjärn med vatten i sig och massa så här matfett kvar. Så tappar jag mina ena sminksvampar i. Så den behöver jag slänga nu för jag tänker fan inte kläta runt massa äckliga matrester i mitt ansikte. Tappar inte denna dock. Jag behöver fixa också. Och Sebbe tar ju snart sin examen. Så jag behöver fixa någonting till honom. För att jag kan typ inte få ur han exakt när det är. För allting har ju liksom så här blivit inställt. Liksom typ så här hela ceremonin som de ska ha och allting sånt här. De kanske skulle ha någon middag men det har liksom inte blivit bestämt än. Men jag vill ju överraska honom med något så jag tänkte att jag ska laga någon god mat, göra efterrätt och måla ett kort till honom och skriva kattis. Så jag måste göra det typ denna veckan. För det var typ nästa vecka som han är
färdig. Alltså jag skulle egentligen vilja köpa någon form av present. Jag har haft planerat att jag skulle köpa en portfölj till honom, för han har tjatat om det i flera år. Så har jag tänkt att det är perfekt att ge liksom som examenspresent. Och så kan han ju liksom ha den sen när han börjar jobba. Men som situationen ser ut just nu så ska ju inte vi göra några onödiga köp. Så då känner jag att det är bättre att ge bort någonting som inte kostar pengar liksom. Plus att han troligtvis ska börja plugga igen till hösten. Så då känner jag att då kan jag ge det i present senare. Det är till och med alltså liksom massa katthår i produkterna. Mitt smink blev skit, alltså det ser för jävligt ut. Mitt hår är jättefult och det är så jävla skitigt. Jag har behövt tvätta det. Och den här frisyren var jätteful, men jag kan ju inte sätta upp mitt hår liksom i vanlig hästsvans nu när jag har klippt lugg. Så allting bara är jättefult. Jag trodde vi hade torrschampo, men allt torrschampo är ut förutom Budgies skit torrschamposkum som inte funkar 5 öre. Klockan är 1 så tänker jag ska släppa ut katterna på balkongen. Oj vad kul. Kommer rusande på dirren. Jag är hemma och jag lökar så himla mycket. Det var jättevarmt på bussen. Mitt hår är förstört, men skitsamma. Det var även jättemycket folk på bussen. Och jag åker inte buss ofta, så jag vet liksom inte helt hur det funkar. För i vanliga fall så går man ju på där fram och blippar sin biljett där. Det kan man inte göra mer. Och jag gick på allra längst bak och det var ingen blippar överhuvudtaget. Så jag bara, jaha, jaja. Då ställer jag mig här. Liksom. För det var även jättemycket folk som liksom stod i gången och så här. Och då skulle man tydligen gå fram och blippa och jag bara, alltså jag tänker inte gå fram och blippa för sen gå tillbaks. Nej, så skete det. Men jag hade köpt biljett i alla fall, men ja. Fick inte blippa den. Och sen även till dem som satt typ och tog upp 2 säten eller 3 säten själva, så alla andra fick stå som packade sillar i gången. Jag hoppas ni dör. Jag blev skitirriterad på sånt. Alltså detta testet var mycket lättare än det andra jag gjorde, för det var typ logik och sånt här skit. Detta var bara svenska. Så jag kände att detta var mycket lättare. Vad äckligt här. På min mun. Varför blir det så? Nu har Sebastian lämnat mig och misarna. Jag ska lägga i lite olja i mitt hår. I min hårbotten. Så att jag tänker att jag ska tvätta håret idag, för ni ser hur det ser ut, det är jätteäckligt. Det jag gjorde förra gången innan jag duschade var att jag lade i babyolja i hårbotten. Så att min hårbotten är alltså jättetorr. Jag får typ stora sår och skit. Och min hårbotten börjar klia. Men jag kände att det inte blev lika torrt när jag använde den. Så jag tänker att jag ska göra det idag igen. Och ha i lite. Bara för att återfukta min hårbotten. Det finns säkert någon mycket bättre produkt man kan lägga i sin hårbotten för att återfukta den. Men jag tänker att babyolja är det bästa jag har hemma just nu. Så jag tänker att jag provar att använda det ett tag. Jag tror faktiskt att jag ska äta nu. För nu har jag ändå skrivit provet och jag känner mig inte lika nervös längre. Så jag känner att jag mår inte lika illa som jag gjorde innan, så jag kan få in mig lite mat. Krepps som vi gjorde igår. Det är flera matlådor.
Vi ska månadshandla imorgon. För vi har till och med gått över tiden. Det är mer än en månad som vi handlade senast. Så jag ska... För jag brukar alltid skriva ihop listan så att det går efter ordningen i affären. För att minska att vi glömmer någonting. Vi glömmer alltid någonting. Så det ska jag göra nu. För vi har bestämt alla rätterna och sånt. Så nu är det bara listan som ska bli klar. Alltså, mitt smink har spridit sig i hela ögat. Det svider så jävla mycket. Jag måste tvätta av det nu. Så kan jag få ut mer av denna. Alltså, förpackningen är så konstig så... Det kan typ inte rinna ut. Så nu ska jag börja på den här från The Body Shop. Igår så gjorde jag sån här alltså jag använde min oljerengöring och så masserade huden i typ så här 20 minuter och alltså ni fattar inte hur mycket typ så här pormaskar och sånt här som kom ut ur min hud. Det var helt sjukt. Alltså jag samlade allting på handen och det var jättemycket. Jag ska fortsätta göra det kanske typ en gång i veckan eller något sånt. Alltså jag måste bara ge er tips. Om ni har produkter som är typ i sån här flaska. Här är liksom den riktiga förpackningen. Klipp upp den. Alltså jag börjar med att klippa den lite i toppen. Alltså ni fattar inte hur mycket produkter var i denna. Jag ska se om jag kan visa. Om ni kollar in där nu. Alltså det har ju fortfarande hur mycket kvar som helst. Jag trodde att den var helt slut. Så klippte jag upp den. Och... Jag har börjat klippa där uppe och sen har gått längre och längre ner. Och jag har fått, än så länge så har jag fått typ 4 eller 6 användningar till. Efter att jag liksom trodde att den var slut. Jag har ändå ganska många användningar kvar av denna. Även efter att jag har använt den så många gånger. Så verkligen ett tips om ni vill få ut allting av era produkter. Det är att klippa upp dem. Jag ångrar att jag klippte luggen. Jag känner mest att alltså, det kommer inte hända någonting mer ikväll. Jag ska typ bara poppa popcorn. Titta på YouTube. Sitta här och chilla. Inte sova någonting i natt för att jag inte kan sova själv. Men ja, jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Lämna gärna en kommentar innan ni lämnar videon. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video. Hejdå!